31.06. Hur stor är vinkeln mellan timvisaren och minutvisaren när klockan är 16.00 som ni ser på bilden? Innan jag skulle lösa den så gör jag att om vi börjar att lösa först varje timme då. Så en hel dag är 12 timmar. Så en hel varv där är 12 timmar. Så om jag har 12 timmar är lika med 360 grader. Så om jag har en timme så har jag dividerat med 12, dividerat med 12. Så har jag en timme är 30 grader. Så om man har timvisare i 4, klockan 4 eller 16.00. Så det betyder att det finns 4 stycken 30 grader då. Och det är 120 grader. B, om man har 5 stycken sådana, det är klockan 5. Multiplicerar med 30 grader. Så har vi 150 grader. C är lite svårare. Därför är det 16.30. 16 vet vi redan. Det är 120. Så 4 timmar är lika med 120. Nej. 16.30 är det samma sak som 4.5. Där har jag fel nu. Så vi kan börja med. Jag kanske kan ta en annan penna till och med. Så att vi... Så se. 16.30 från 12 är det 4.5 timmar. Så 4.5 timmar. Multiplicerar med 30 grader. Så har vi 120 plus 15, 135 grader. För timvisaren här. Timvisare. Men jag vill också vilja veta när det är minutvisaren. Så minutvisaren, det är 60 minuter på en timme på ett varv. Som är 360 grader. Dividerar vi med 60. Dividerar vi med 60. Så har vi en minut. Motsvarar 6 grader. Så vi har en minut som motsvarar 6 grader. Så har vi 30 minuter. Så 30 multiplicerar med 6 grader. Så har vi 180 grader. Det här är minutvisaren. Varför måste jag göra det här? Därför att om en lärare vill komplicera saker och ting. Till exempel inte exakt 30 minuter. Till exempel 35. Så kan ni bara skriva 35 här istället av 30. Nu ska vi ta bort 180 nu då. Jag tar bort 135 från 180. Så har vi 5. Och sen det blir 745 grader. Så skillnaden när det är halv åt där någonstans här. Där är 45 grader. Kanske lite någonstans här. Inte riktigt klockan 4, därför är det halv 4 redan.